Gustafsson från Jönköping, Finstadbergs åkeri. Startnummer 55 med Anders Lidén från Allingsås MK. Vi har startnummer 70 som är Patrik Hedman från Dans MK. Det är även startnummer 85. Och det betyder att det är Det här gör också att Karlsson är fram i ledningen på lite mer lucka att gå på. Vi har fått upp en ny andra förvirring i formen av Patrik Hedman då i sin mål på 245. Har vi då Westling som ligger bakom nere på tredje platsen. Så det är utav Nick Gustafsson i sin start 90. Gustafsson åkte riktigt fritt i första omgången också. Det är stenhårt kamp och undrar om det var skiftningar precis på slutet där.